De här bilderna togs av Scanpix NTBs fotograf bara sekunderna efter att bomben detonerade i Oslos regeringskvarter. 7 personer dödades i explosionen och minst 15 skadades. Flera byggnader totalförstördes och stora delar av Oslo evakuerades. Alles ligger skadat, mycket har skett, vad som skett på Trekkeuna! 2 timmar senare kom larmet om att en man klädd i polisuniform sköt mot ungdomar på en utöja ett par mil nordväst om Oslo.